Hej, Jeremy heter jag. Jag har varit här på LBS rätt många år nu och jag kom ifrån yrkesliv faktiskt som filmare och redigerare där jag har på med reklamfilm. Jag har varit i hela landet och filmat. Och jag har klippt Olles plåt i Nässjö och Kajsas symaskiner i Växjö och så vidare och så vidare. Så att jag hade en rätt gedigen bakgrund som filmare och redigerare. Sen öppnade sig en möjlighet att börja på LBS som lärare. Jag hade precis flyttat ner till Varberg också så jag kände att rätt skönt att slippa pendla och sådär. Och lärare verkar ju rätt spejsat jobb. Jag gillar det här när man förmedlar en tanke eller en känsla av något slag och man får folk till att göra som man vill. Det är rätt kul. Så på den vägen är det faktiskt att jag är lärare idag. Fotografi har hållit på med många år också. Jag började precis som ni kanske kommer att göra med fotografi på gymnasiet. Och då började jag med att fota på film. Det gör vi inte längre tyvärr. Men så jag har stått många timmar i mörkrum och hållit på att fotografera och framkalla och kopiera bilder som det heter. Sen har jag själv fotat mycket på min fritid och tycker det är jättekul och jättespännande. Så att därav blev det naturligt att från filmare gå till att vara även fotolärare liksom. De två språken är rätt lika varandra. Som ni kommer märka om ni börjar här.